välkommen till The Inquisitive Knitting Podcast och The Inquisitive Knitting Podcaster Makes. Idag så har jag ett jubileumsavsnitt planerat. Det är så att podden firar ett år här i juni och därför så har jag samlat ihop några sponsorer som har hjälpt mig med priser till en liten giveaway. Och den kommer i slutet av podden. Och sen så är det några av er, mina följare, som har ställt några frågor till mig. Som jag ska försöka besvara i slutet också. Men först lite grann om mig. För nya följare så kan jag berätta att jag heter Marie och jag bor i ett samhälle som heter Nordmaling som ligger mitt emellan Örnsköldsvik och Umeå. Och där bor jag i ett hus tillsammans med min sambo och mina två barn, 18 och 14 år gamla. Jag jobbar till vardags som specialist sjuksköterska inom hjärtsjukvården och stickningen är en stor del av min fritid och mitt liv, helt enkelt. Jag tänkte jag ska börja med att berätta vad jag har på mig idag. Det är min Maud Chi som är designad av Petit Knit. Den har jag stickat i en tråd silkmohair från Sandnes Garn i färgen grå och en tråd björk som heter bambu bomullsgarn från Viking Garn. Den är jättegosig, jag är jättenöjd med den. Den sitter bra, jag stickade minsta storleken eller näst minsta storleken faktiskt. För jag, ja, den vart ändå ganska rymlig så att, och de fina knapparna är från Perssons Garn i Umeå. Då kan vi gå över till mina färdiga projekt. Det var ett bra tag sedan jag spelade in en Makes-podd. Ett avsnitt av Makes-podden. Så att jag har en hel del färdiga projekt. Först ut kan jag visa upp ett långdraget och seglivat projekt. Det är gryten som jag har stickat till min sambo. Den är ju stickad i originalgarnet, svensk ull i färgen Loghouse Brown. Den blev jättebra när jag hade stickat klart den, helt perfekt i storleken. Men sen så, när jag hade blockat den så växte den 3-4 storlekar. Så att min mamma har hjälpt mig på inrådan av Sofie med podden Sofies stickdagbok att köra den i tvättmaskin på 40 grader tror jag mamma körde den. Så den har blivit lite valkad och krympt till en perfekt storlek. Jag har moddat den lite grann. Han ville inte ha armar med mudd och tumhål. Så att jag har gjort en vanlig I-cord-kant på armsluten. Och det är han nöjd med. Så det är ett färdigt projekt. Den är lite varm nu så han har typ aldrig använt den än. Men det kommer väl här under sommaren. Ett annat färdigt projekt är en, inte restgarnströja, men den tröja som jag har stickat i garn som jag köpte av Anna på Kartfabriken under Slakta Stashen i fjol. Och det är tröjan gran. Jag visar den först. Ska vi se. Så här. Om man då vecklar ut den lite grann så ser den ut så här. Den är jag supernöjd med. Den
är stickad i ett dubbeltråd tvinny från Isage garn. Och egentligen ska den här sticka sitt worsted garn. Men jag valde det här garnet och lite större stickor. Så att den, om man tittar noga så ser den lite gles ut. Och det är lite grann min mening för att det ska vara en ulltröja som är tunn och luftig som jag kan använda nu under sommaren. Det här blåa garnet var det jag köpte av Anna på Kartfabriken. Alltså Tvinny från Isager. Sen det vita garnet har jag fått i present från tjejerna på Alt Kemi. Och det är deras eget garn som heter Jämtland. Mm. Och det är lite roligt för det är spunnet lite ojämnt. Så det känns lite som ett tweedigt garn. Det blir lite så pluppar i det. Och jag tycker effekten blev väldigt bra med det här garnet. Så den är jag väldigt nöjd med och har använt ordentligt mycket faktiskt. Ja, vad har jag gjort mer? Jo, jag har gjort en teststickning för Lotta Lötgren som har Elk Market Jörn och Elk Market Metall. Hon har ju tidigare gjort mönstret Waterlands Cardigan, nej Waterlands Sweater. Och jag fick äran att teststicka Waterlands Cardigan. Och den har jag stickat i garn som jag har växtfärgat själv. I ett lila och gult och ett rosa garn. Knapparna måste jag visa för det är glasknappar som jag har ärvt av min mormor tror jag. De är jättefina. Rosa. Tröjan passar, eller koftan passar superbra, men alltså jag gillar inte lila. Så jag vet inte, jag tror att den kommer att få flytta hem till någon annan, den här koftan. Någon som faktiskt kommer att använda den. Jag har köpt garn för att sticka en till mig själv i en färg som jag faktiskt tycker om. Mm. Ja, vi går vidare med tröjmängden jag stickat. Det känns som hur mycket som helst, men jag har inte spelat in på rätt länge heller. Nästa tröja som jag också är jättenöjd med, det är Uhuru Light. Som är designad av Leni Holmela. Leni Hoy på Instagram. Den har jag stickat i Freud Axis. Och den är lite tunnare ull polo som jag också har använt jättemycket och mönstret var superbra. Jag älskar den här triangeln av bruten ribb som är på baksidan nacken och som också återkommer i ärmsluten. Ja, det var svårt att visa. Sådär. Den är också en favorit. Och sen den sista tröjan. En riktigt varm och gosig tröja. Som jag har stickat också i garn. Som jag har köpt på Slakta Stashen. Här har jag använt en tråd Mendusana Duo. Som jag köpte av Veronica Nordnitz på Instagram. Och den har jag hållit tillsammans med en tråd silkmohair. Och mönstret är Foxberry pullover från Sari Nordlund. Också jättenöjd med passformen och mönstret var jättebra och den gick ganska fort att sticka. Och så tycker jag det är så snyggt med sån här bruten resår som man viker dubbel. Det blir väldigt snyggt tycker jag. Så det är också en ny
favorit, men den får väl också vänta lite grann till vintern, för det är lite varmt att ha den på sig nu på sommaren. Sen har jag också gjort lite småstickade saker. Jag kan nämna några, bland annat en mössa som jag har formligen bott i sedan jag stickade den. Det är Muntra Hat som är designad av Katarina Lindhagen, Hagenhuset. Och den har jag stickat i ett garn från Fru Valborg som heter BFL Mersen. Och den är, ja, jag gjorde den lite kortare för jag har ett ganska litet huvud. Den är så här lagom tjock för att ha på våren och hösten och den är väldigt flitigt använd. Förstörde jag min obefintliga frisyr här också. Sen har jag stickat lite sockar. De här. Jag ska sätta dem på sockerblockaren. Det är sockan som heter SIS eller SES Socks av också Lene Holmela. Lene Hoy på Instagram. De är stickad i sockgarn från Freud som heter Periwinkle. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad färgen heter, men de är, blev jättebra. Snabbt stickade. Det är som ett litet, ja, det är små pluppar här som man gjorde genom att sticka ihop masker på något nytt sätt för mig. Och sen så är jag med i Sara Nordlunds sommarsockkal som hon har varje år. Och det första sockmönstret kom i maj och det har jag ju då föreställt. Och det är Rosenlund Socks. De är jättesnygga. Jag gjorde dem lite för stora så de kommer också få gå vidare till någon som har lite större fötter än mig. Jättefint spetsmönster fram och så har de också ett spetsmönster bak. De har jag stickat i Floras favorite sock i färgen Soft Heather. Ja, det var kanske inte alla färdiga projekt men en stor del av dem. Så vi ska gå vidare. Så där, då ska vi gå vidare till några pågående projekt. Jag brukar ju oftast bara ha tre pågående projekt. Men jag vet inte hur det har gått till nu. För nu har jag fler än tre. Det första kan jag visa är tröjan. Eller det ska bli en t-shirt som heter Florencia Tee. Som fanns med i senaste numret av Line. Den är designad av Eve Knits Toronto, tror jag hon heter på Instagram. Jag har stickat en hel del, den stickas uppifrån och ner. Så jag har kommit en bit på bålen. Jag har rivit upp en hel massa för jag kan uppenbarligen inte räkna till 5, 4, 7 och 9. Så att jag har gjort fel 100 gånger. Den är stickad i Jarnviks garn Blenda. Ska vi se, jag har här ladan. Här. Det är garnet. I färgen West Coast Blue. Alltså jag kan rekommendera det här garnet. Det är supermjukt och jättehärligt att sticka i. Det är 100% ull, 50% Gotlands ull och 50% merino och det är 50 grams härver. Så varje härva är på 200 meter. Det säljs av Stickwick och som vet jag också att
att Stephanie på Makeri 14 har tagit in det här garnet. Jag kan rekommendera det. Jag kommer att sticka med det garnet. Det är supermysigt. Sen har jag en sjal som jag påbörjade för ganska länge sedan. Också av Leni Holmela. Det går som liksom ett tema genom dagens avsnitt. Hennes mönster. Den här sjalen heter, nu ska ni få höra, ja, min finska är nog inte så bra, men Lutsi sjal kanske man säger. Den finns med i hennes bok Urban Knits. Och jag har inte hunnit särskilt mycket långt på den. Det är ett zigzag strukturmönster. Väldigt roligt att sticka. Men man måste koncentrera sig lite och det har inte varit min bästa gren här i vår. Den stickar jag i en tråd tynn silkmohair från Sandens Garn i färgen som heter 4631. Och den håller jag tillsammans med Räta Avis Surino Sport i färgen Pale Blue Jeans. Och det här garnet är också så här super, super mjukt och gosigt. Det är 50% alpaka och 50% merino. Och 300 meter på 100 gram. Också en ny favorit. Det kommer jag säkerligen också att sticka mer i sen. Sen dök det upp ett litet spontant projekt här som inte alls var planerat. Jag har en svärfar som fyller 80 år om, ja nu är det väl en och en halv vecka. Så jag bestämde mig för att sticka en flerfärgstickad tröja till honom. Han är verkligen stickvärdig så det känns roligt att få göra någonting till honom. Och då har jag valt ett mönster av Boyland Knitworks som heter High Lonesome. Och det är ett mönster som finns, alltså det är både dam och herr liksom. Köper du mönstret så får du både dam och herr versionen. Och det här kommer en bit ner på boket. Jag har inte jättemycket kvar faktiskt. Boket. Och det stickar jag i en liten rolig kombination. Jag har faktiskt valt sockgarn. Det är det här. Det har en schiffergrå bas. Och det är ett garn från TT som heter Pallas. Som jag har stickat väldigt mycket sockar i tidigare. Och tyckt mycket om. Och sen så har jag kombinerat det med tenselraggi. Från Järbo i, ja vad heter den här färgen? 03, nej 25, 015 heter färgen. Jag tänkte att det var lite roligt att testa att sticka i ett melerat garn och se hur det skulle te sig i en flerfärgsstickning. Och jag tycker att det blir lite roligt. Det är ju faktiskt ganska enkelt att använda bara två nystan. Båda garnerna är jättemjuka. Så att jag hoppas att det blir bra och att han blir glad och nöjd med det. Och sen nämnde jag ju om den här sommarsockkalen som jag är med i. Som Sari Nordlund har. Och då har jag, det andra mönstret kom 1 juni. Och det är en socka som heter Ariel. Också en spetsmönstrad socka. Och det har jag inte hunnit särskilt långt på. Den stickas nerifrån och upp. Och jag har bara börjat med tån. Jag tror jag har ett varv innan jag ska påbörja själva mönsterstickningen. Och det stickar jag också i ett garn från Flora Yarns. Det är hennes favorite sock. Och det är i färgen... Kan det vara? Jag har lagt den här. Darkheader.
Så det blir ju lite roligt att jag först har stuckit ett par i soft heather. Och den andra är dark heather. Den här sockkalen är lite rolig för att tanken är att det är 4 mönster och ett kommer varje månad. I maj, juni, juli och augusti. Och det är tanken att man ska använda 3 härvor eller 3 nystan garn. Och den fjärde och sista socken, då använder man upp sina rester från de här 3 garnerna man har valt. Så det är, tror jag, 3:e året jag är med i den här. Och det brukar vara jätteroligt. Det blir som, man vet ju inte riktigt vad som kommer. Så det blir väldigt spännande. Mm. Ja, då ska vi gå vidare till lite inköp och planer. Ja, lite planer då. Alltså jag måste erkänna att jag helt har snöat in på en designer. För några månader sedan så sökte jag efter ukrainska designers för jag ville köpa lite mönster och ge bort till stickkompisar. För jag tänker att det var ett bra sätt att stödja de som bor eller kommer från Ukraina utan att kanske skicka saker eller sådär. Utan pengarna går ju direkt in i deras börs om man handlar mönster på Ravelry. Och då hittade jag en designer som heter Tete Lusak. Och hon bor förvisso inte i Ukraina just nu. Hon bor i Holland eller Nederländerna. Men jag förälskade mig totalt i hennes mönster. Så att de flesta av mina kommande planer är faktiskt mönster eller designer som hon har gjort. Och då kan jag börja med att nämna en mössa som heter Grass Whispers Beanie. Och för några månader sedan så var jag en av de lyckliga som fick ett paket från Edna. Med en massa olika garner och som de har i sin webbutik. Och bland annat så var ett garn där som heter Llama Soft. Och då fick jag det i den här färgen som heter 58209. Och det är ju ett garn som kräver sticka 6. Och den här mössan som Tete har designat skulle bli jättefin i det här garnet. Så att det kommer att bli ett projekt för senare delen av sommaren har jag tänkt. Det här är 150 meter på 50 grams härva. Så det bör räcka till en mössa. Särskilt till mitt lilla huvud. Sen har hon har ju jättemycket fina mönster. Ni måste bara gå och titta på dem. En tröja som hon ganska nyligt har släppt heter Javelin. Och den har bland annat Gästnitz teststickat. Och den blev jag också så här helt kär i när jag såg den tröjan. Det är en strukturmönstrad tröja. Egentligen ganska enkel i sin utformning. Men med ett strukturmönster som är väldigt snyggt. Och den har jag då varit på väg att lägga upp säkert 10 gånger. Och jag har haft 3 olika garner från min stash i åtanke. Men sen så var jag på jobbresa till Gällivare och hittade en garnaffär där som heter, det kommer jag inte ihåg vad den heter. Jag skriver det här nere. Och hon hade, eller de hade ett garn som heter Silky Wool från Elisabeth Lavold. Det här garnet finns inte att få tag på egentligen längre. Det är ett garn som har 45% ull, 35% silke och 20% nylon. Och jag tänker att det här skulle vara ganska
kul att testa till en långärmad sommartröja. Så var tanken. Men sen så sålde Perssons garn ut en egentligen ganska för mig hemsk färg av Sannes tynn silk mohair. Den här som är som senapsgul. Och de här två tillsammans blir jättesnyggt. Så att det kommer att bli min Javelin pullover. Ett annat av Tetis mönster heter Navalis. Och det är en flerfärgstickad tröja där man där själva mönsterfärgen är stickad avigt. Eller jag vet inte hur man ska säga, men flotteringarna har man ju normalt på insidan av tyget. Men i det här mönstret så är flotteringarna på utsidan och det är det som gör effekten eller att det blir som struktur. Och den är stickad i original i ett garn som heter Woolin Heather. Och det här garnet har jag försökt hitta i Sverige eller någon färgare som har motsvarande garn. För det är 85% ull och 15% lin. Och 400 meter på 100 gram. Och jag har inte riktigt lyckats hitta exakt samma. Så att jag beställde faktiskt det från Nederländerna. Från Wolmet Verve som har det här garnet. Och jag valde färgen som är grå, svart, blå. Och den ska jag kombinera med ett garn från stashen som då kommer att bli den här strukturmönstret. Ett garn som känns, det känns lite rustikt men det är liksom inte stickigt. Det påminner lite grann om det här garnet Silky Wool i sin struktur faktiskt. Det ska bli spännande. Det känns lite onödigt att beställa ett garn från Holland. Men jag gör inte det så ofta så att det blev en födelsedagspresent till mig själv. Och det sista inköpet och planen som jag har just nu. Det är en t-shirt i det här garnet jag köpt från Pickles. Det är Pickles Bliss. Och Pickles Silk Mohair. Det är Bliss är 40% baby alpaka och 40% ull och 20% mohair. Super mjukt. Känns även lite strävt så jag tror att det också skulle funka väldigt bra till flerfärgstickning faktiskt. Kanske också till sockar. Det var en bra tanke. Mig. Och ja, silkmohair är ju alltid silkmohair. Den känns mjuk och god. Sen har jag ju säkert köpt mer och har andra planer också. Men det är det jag vill dela med mig av just nu. Då är det dags för själva jubileumsavsnittsdelen av den här podden. Jag efterlyste lite frågor på Instagram, frågor till mig som poddare bakom The Inquisitive Knitting Podcast. Min podd utgår ju från att jag ställer frågor till andra stickare eller garniga personer. Och jag fick in några väldigt roliga frågor, jag har valt ut några av dem. Och den första frågan jag tänker försöka besvara är om jag har någon favorit bland de jag intervjuat och som har inspirerat mig i ny riktning. Det är jättesvårt. Jag tycker det har varit roligt att intervjua alla för att de flesta har, man tänker att de flesta har samma syn på
stickning, att det är en hobby för oss. Men för många av dem jag har intervjuat så är ju faktiskt stickning och garn ett yrke. Och det har ju för mig varit intressant. Jag tycker att jag har fått en mer ödmjuk hållning till, eller ödmjuk hållning och respekt för designers och garnfärgare och butiksägare. Jag tänker ofta på att jag ska handla lokalt, att jag ska försöka handla mitt garn i Sverige av svenska tillverkare, svenska garnfärgare och gärna baser som är svenska. Designmässigt så har jag kanske fått upp ögonen för nya designers genom att jag har intervjuat folk. En fråga jag ofta ställer är ju om de inspireras av någon speciell person, och på så vis har jag hittat flera nya favoriter själv. Någon som specifikt har inspirerat mig i ny riktning. Jag vet inte riktigt. Jag kan inte så där direkt komma på någon. Ja, kanske Katarina Lindhagen på Hagenhuset. Hon pratade väldigt mycket om funktion av plagg. Och jag tänker att jag nog mer tänker på att plagget ska passa mig bra nu för tiden. Att jag kanske inte alltid väljer att sticka något bara för att jag tycker att det ser snyggt ut, utan det kan gå bort för att jag inser att jag inte tycker om den där typen av ärm, eller att exempelvis boxy tröjor, det är ingenting för mig. Jag kommer att se ut som en stor fyrkant om jag har på med det. Så det är väl en sak. Sen är det några frågor som går ihop lite grann, så de tror jag att jag avslutar med. Men en fråga var från Sara Matilda, som jag både har intervjuat och som har en egen stickpodd här på YouTube. Och hon undrar om det var någonting särskilt som jag minns när jag ser tillbaka på det här poddåret. Och jag måste säga att när jag intervjuade Linda på Linda Blåfors eller Blåfors, så det var som liksom ett lyckligt kaos hela den intervjun. Jag skrattade så gott både under och efter intervjun. Det var helt fantastiskt. Hon är verkligen precis i sättet som jag hade föreställt mig. Jag har ju träffat henne personligen, rent fysiskt också. Men ja, en otroligt sprudlande och rolig person, måste jag säga. Det kommer jag ihåg. Det var liksom fränt, kan man säga så. Töntigt ord, men det var fränt. Sen har det kommit in lite frågor om min stickning. Och ett är vilket som är mitt mest använda stickade plagg och varför. Och då har jag nog kanske två, tre stycken. Och det ena är min Sunday kofta som jag stickade. Visst heter den det? Och den är av Petit Knit. Och den stickade jag i något tjockt garn från Hjärtegarn. Kan ha varit Inka Wool. Och en tråd Adlibris Alpaca. Och den är hur varm som helst. Den har inga knappar. Men den är den perfekta koftan man tar på sig på vintern. När man typ bara ska sitta i soffan och fara runt huset och plocka upp eller liksom
Ja, en riktig myskofta som man bara kastar på sig. Den går absolut inte in i någon jacka för den är alldeles för tjock för det. Men den är ett perfekt innemysarplagg. Sen har jag två tröjor som jag har stickat som är designad av Isabelle Kramer. Och den ena heter Snödrotten eller Snedronningen. Och den andra heter, nu kommer jag inte ihåg det, men en har jag stickat, den här snedronningen, den är stickad i Jörnsson Barns Ulrika. Och den är en favorit för den är väldigt tunn, det är ju tvåtrådig ull. Så den är tunn och varm och smidig och den sitter superbra och den är en riktigt mörk svartbrun färg med ett lite ljusare ok. Så den är liksom, den passar till mycket. Jättesköna under vinterjackan och på sommaren så är den lagom tjock för under regnjackan och den funkar till mycket. Och den andra tröjan som jag också har använt jättemycket, som jag, det var den, kanske den andra flerfärgstickade tröja jag stack. Det är den är också designad av Isabelle Kramer. Och den har jag stickat i Campes tvåtrådiga. I en ljus vitgrå med något turkost mönsterok. Och den är också på samma vis. Den är en väldigt tunn ulltröja. Den är lite glest stickad. Jag valde kanske lite för stora stickar. Men den funkar superbra på sommaren under regnjackan. Och de här dagarna när det är lite kallt, kanske lite regnigt om man är ute i skogen och grejer på. Då är den superbra. Om jag lyckas ska jag försöka klippa in bilder på dem här. Annars får ni kika på min Instagram. Eller om jag lägger upp bilder på poddens Instagram. En annan fråga var vilket projekt jag är allra mest nöjd med. Och då måste jag nog säga att det är min budding cardigan. Eller egentligen det är två koftor. Den är budding cardigan som är designad av Anna Johanna. Och den stack jag i för två somrar sedan i garn som jag har köpt lokalt kan man säga. Jag har försökt handla, jag köpte en härva här och en härva där av lokal färgat eller spunnen ull som jag då satt ihop till en kofta som jag gillar jättemycket. Och det andra är att jag gjorde Austersjön. Den är ju designad som en tröja av Erika Ober då. Men jag valde att göra den som en kofta och den är också stickad i Jörnsson Barns Ulrika. En basgrå och sen har jag blandat in färger, lite blåa och gråa färger som Anna på Flora Jörns har färgat på basen Ulrika då. Den är jag också jättenöjd med. Frågan, ditt bästa stickade har jag valt att torka som vad jag gillar att sticka mest. Och jag brukar säga att jag gillar att sticka tre olika saker. Jag vill ha ett litet projekt, typ ett par sockar. Jag gillar att sticka sockar, det var så allting började. Det är perfekt för det kan man ta med sig i jobbväskan, sticka på i bilen eller när man är ute och far omkring. Sen så brukar jag också gärna ha en flerfärgstickad tröja eller kofta på gång för det tycker jag är roligt, det är liksom meditativt. Och så vill jag ha någonting som är väldigt enkelt. Där som man kan sitta och sticka på när man är supertrött i huvudet. Eller ska titta på något på tv. Jag kan inte säga någonting som är liksom riktigt favorit att sticka. Någon riktig favoritsak att sticka. Jag tycker om att sticka helt enkelt. Det kan man väl vara nöjd med. Och sen
undrar Katarina Lindhagen på Hagenhuset vad jag ska sticka i sommar. Och det har jag ju pratat lite grann om tidigare. Men jag har också en tanke av att jag ska sticka en hel massa t-shirts. Bland annat en till Anna T. Jag har garn till det och ja, det blir väl det som blir. Men egentligen så tänker jag att jag varje sommar att det är så perfekt att sticka i bomull och lin och sånt på sommaren och lätta plagg. Men det brukar ändå alltid sluta med att jag sitter där med min ullstickning och får sår på fingrarna. Vi får se hur det blir den här sommaren. Då ska vi hoppa vidare till den här giveawayen som jag har utlovat. Och då har jag ju fått hjälp med priserna av 4 fantastiska personer. Det är Tornedalsfrun, Sweet Josefin, Syjunta och Kafferep och Allt Kemi. Och då tänker jag att jag ska dela ut 4 priser. Tornedalsfrun har varit snäll att sponsra med 2 stycken mönster. Valfria mönster på sommarstickning. Eller valfria mönster. Det behöver kanske inte vara något sommarstickat. Men 2 av hennes mönster. Och det tänker jag att en person får vinna. Sen Sweet Josephine som kanske inte alla känner till, men hon är en kreatör som både målar, hon är författare, hon syr, hon stickar och gör stickmönster, små filmer. Följ henne om ni inte gör det. Sweet Josefin på Instagram. Hon har valt att skänka en av sina minisar som är en liten, ett litet konstverk. Och det blir pris till en av er. Sen så har jag fått ett pris skänkt av Syjunta och Kafferep. Syjunta och Kafferep har både garner och tillbehör i sin webbshop. Jag älskar hennes sortiment av knappar till exempel. Men sen har hon också garn från Uradale Jarns. Och då har jag fått 2 stycken härvor att ge bort. Det är jumper weight, 50 gram är 173 meter. Och färgerna heter Soft Heel Heat. Det är den röda. Och Greif som är den här brunsvarta. Jag skulle säga grafit. Jag tänker att det kanske är galliska. De här namnen. Alltså skulle bli ett par superfina fler för stickade vantar. Tänker jag mig. Kanske. Och så sen till det. En liten burk med stickmarkör och miss, tänker jag. Så det blir en. Tack så jättemycket. Och sen har jag ett litet paket då som jag måste öppna från Allt Kemi. Jag måste öppna för att kunna visa vad det är. Det är ett set med mini härvor i färgen Spring, Mini Bundle Spring. Hur fina som helst. Och det är sockgarn ska man väl kunna säga. 80% merino och 20% nylon. Och det är
400 meter på 100 gram och det här är totalt 120 gram. Och till det en liten projektpåse som de har färgat och tryckt själva och sytt misstänker jag också. Så det blir också pris till en person. Och då tänker jag att för att vinna så ska man prenumerera på podden. Man ska få kommentera här nedanför vad man helst vill vinna. Och man bör också följa den vem har kommit på ett så krångligt namn på en podd? The Inquisitive Knitting Podcast ska man följa på Instagram och man får gärna aktivera aviseringar. Men jag drar en vinnare av de som har kommenterat och som följer på båda ställena. Fyra vinnare. Jag kommer att dra på min personliga födelsedag den 24 juni, alltså midsommarafton. Och sen meddelar jag den som har vunnit efter midsommarhelg. Så ni har på er till den 24 juni att kommentera och följa gånger två. Jag hoppas att ni har haft en mysig stund med mig. Jag ska försöka återkomma så snart som möjligt med ett nytt avsnitt av The Inquisitive Knitting Podcast. Där jag intervjuar någon. Nu under semestern så kanske det är lättare att få tag på ett intervjuoffer. Och om ni har tips på vem ni tycker att jag ska träffa och intervjua så är det ju bara att slänga iväg ett direktmeddelande på Instagram. Så kanske jag tar upp och frågar den ni föreslår. Ha det så bra! Hej då!